1994, we have had a genocide in Rwanda, and 1 million people were murdered in 90 days. I Rwanda 1994 så hade vi ett folkmord och 1 miljon människor blev mördade inom 90 dagar. I lost my parents, 3 brothers and a sister during the Rwandan genocide. Jag förlorade större delen av min familj i folkmordet. And my parents were killed by my best friend. Och mina föräldrar blev mördade av min bäste vän. But what is important to tell you here is how I survived, how I live with love. Men det viktigaste som jag vill berätta för er idag är hur jag överlevde och hur jag idag lever med kärlek. Yeah. Now I'm here singing again with joy all the time because I made a choice. Idag är jag här och jag sjunger med glädje igen för jag har gjort ett val. I made a choice to overcome anger, bitterness and resentment. Jag gjorde ett val att komma över min aggression, mitt hat. I remember when we used to sit at Reningsborg i Frölunda. Everything's gonna be alright.